subscribe till Jasse Fors. Vad sa du? Bor i Jasse Fors? Ja. Nej. Vad vill du? Vilken skola går du på? Jasse Fors också. Vad sa du? Ah. Vilken skola går du på? Jag. Ja. Ja. Ha? Hallå, du är ju skånsk. Ja, vad fan? Jag äter pölse, tror jag äter pölse i en fucking Värmland. Nej, jag var inte en jävla tomt alltså. Tjena baby. Hej baby. Ja, ska jag få en morgon? Hallå? Svart frikant. Oh shit, jag får vara i helvete. Jag skriver han nu, vänta, han är content ju. Hej. Tjena. Får jag ta dig en snap? Vems? Du till vänster. Den där killen. Vems? Okej. Nej men jävla ek. Alltså okej. Alltså. Oh shit, jävlar vilken big han har. Hur gammal är du? Ja baby. 06. Vad gör du? Va? Okej. Va? Ja, hur gammal är du då? Han är Mjölby! Så du? Va? Ah jävlar! What the fuck, hur är hon 08? Ja vad fan! Alltså va? Det här är sjukt. Fan vad vår clickbait om jag hade lagt in det. Jag har inte blivit bannad från YouTube. Eller från Omegle. Vem säger nu? Från YouTube. Ja men jag säger inte vad jag skulle lägga upp någonstans. Jättekul för den säger fel. It's around the corner. Hej. Ja. Hej hej. Vad äter du? Pölse med bröd. Ballerina. Mm. That shit is fucking banging, my G. What the fuck is happening right now? You know what I'm saying? I don't fucking play with that shit. Give me all the ballerinas, you know what I'm saying? Trying to eat that whole package right now. Fuck you, Mohammed. Ballerina boy. Oh shit. Farfar. Gör något content, Jonte. Tjena, baby. Säg något, Jonte. Är det någon kikar? Oh, tjena. Vill du säga något till vår YouTube-kanal? Ja. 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 Tjo! Hon kan få alltså, 06a. Vad gör du inte helt? Så skulle du lagga den på dem. Åh, vad gillar du? Ja, det får säga så att jag gillar på din tacos. Tacos? Ja, det kommer vara i starten. Hej, vad gillar du? Hej, vad gillar du på din tacos? Tja! Tjena! Vad gillar du? Ja, det är bra. Vad gillar du på din tacos? Vad sa du? Vad gillar du på din tacos? Tacos. Ja. Jag gillar att ha tacos på en tacos. Hallå, jag har en fråga. Ja. Vad gillar du att ha på din tacos? På min tacos? Ja, tacos. Köttfärs. Gurka, sallad. Det ska vara halal för fan. Vadå halal? Köttfärs är halal. Jag vet inte vad halal är. Du vet inte vad halal är, Jonte. Jo, halal. Jo. Jonte, nötkött är halal. Det är sånt är haram, din dumma jävel. Men inte halal typ så att man inte får äta, man är typ muslim. Eller jag drömt det. Eller islam. Jag drömt. Skippa en nu. Ja, visst. Jag har det. Nej, inte fan. Jag har vanliga jävla tacos. Jag har åtminstone inte banan i mina tacos. Det är vidrigt. Banan? Mm-hmm. Jag känner den som har det. Ja, det är vidrigt alltså. Det är vidrigt. Men det finns, jag känner den som har ketchup i sina tacos också. Åh, fy fan. Det där.